Här kommer ypperlig träning. Jättefin kontaktfält. Grymma Tesla. Och så fint. Och det ska gå undan. Och vad fint. Fina linjer. Tesla stenkoll. Och Matte är lite hård där, va? Hallå Matte. Där kom tyvärr en sista vägen för mycket, men Tesla jobbar ju så fint. Jättefin balans. Ypperlig träning.